Här i studion har vi Bengt Westerberg och Ian Wachtmeister. Välkomna hit båda två. Den behandling som ni nu har sett att Sverigedemokraterna får av sina politiska motståndare. Vad tycker ni om den? Ska vi börja med dig, Ian? Jag tycker den är förfärlig. Jag tycker det är dags för en mogenhetsexamen för politik och demokrati i Sverige. Men jag tycker inte media är de som har varit värst. Det brukar vara så. Jag tycker faktiskt det är de andra partierna, partiledare och andra, som har tagit avstånd på ett så här mobbningsmässigt sätt och föregått med dåligt exempel. Det är bland det värsta. Vad säger du, Bengt Westerberg? Jag tycker det allvarliga är när de inte får möjlighet att framföra sina åsikter. Voltaire formulerade en gång i världen en tes där han sa att jag hatar dina åsikter, men jag är beredd att gå i döden för din rätt att framföra dem. Och jag tycker det är en viktig princip idag också. Om ni jämför då 91 när ni slogs i valrörelsen mot varandra, vad skiljer och vad förenar det som nu händer med Sverigedemokraterna? Ja, det som skiljer är att Bengt Westerberg gick inte i döden för att jag skulle få framföra mina åsikter, utan han reste sig och gick ur rummet. Jag var den enda i han som tog debatt med dig till valet. Men i alla fall, folk såg ju det. Kommer ihåg det? Så att... Men skiljer sig metoderna, menar jag. Nej, metoderna tycker jag, om Ole gör en grej, en gammal kommunist gör en grej som Bengt Westerberg gjorde förut, så visar sig att ingenting har hänt på 19 år. Jag tycker Bengt har kommit i dåligt sällskap. Vad säger du då, Bengt? Nej, men jag förstår verkligen Lars Oles reaktion. Alltså, det är en sak att ta avstånd ifrån åsikter som ett parti hyser. En annan sak är att försvara deras rätt att framföra dem. Och jag tyckte att det förekom en del övergrepp under valrörelsen, motdemonstrationer under pågående möten, som jag, precis som Jenny Madestam sa här förut, faktiskt tror gynnar Sverigedemokraterna. Därför att då är det inte säkert att de bara får röster från personer som gillar deras åsikter, utan också folk som tycker synd. Frågan är inte om det gynnar Sverigedemokraterna. Frågan är vad som händer med svensk demokrati. Vi ska kika här innan vi fortsätter. Vi ska titta på som det har sett ut i valrörelsen här. Vi vill inte heller ta i dem ett tag. Vi kommer inte att samarbeta med eller göra oss beroende av Sverigedemokraterna. För mitt besked, det är kvar. Aldrig, någonsin, aldrig någon gång. Aldrig att vi kommer att medverka till det. Vi går in och tar lite smink här. Får vi se? Väntar man Jimmy Åkesson där inne? Jimmy Åkesson sitter också och sminkar. Ja, nej, jag väntar alltså. Vill du inte sminka? Nej, absolut inte. Okej, vi får se vad som händer. Någon kanske kommer vara lite glansigare in i studion här. Ja, vad tror du, Bengt Westerberg, att det här får för effekt? Alltså, jag förstår väl de här reaktionerna, därför att det Sverigedemokraterna står för, det är ju som alla uppfattar en mycket främlingsfientlig politik. Och det både Fredrik Reinfeldt, Mona Sahlin och andra ger uttryck för, det är ett avståndstagande från den synen på invandrare i Sverige. Och jag delar i hög grad den värderingen. Men ska man inte tala med sina politiska motståndare då? Det är klart man talar med dem. Jag hade som sagt var debatt med Ian Wachtmeister inför valet 1991. Mm. Och vi har träffats i andra sammanhang efter det. Så det är klart att man talar med dem. Men däremot så det de säger, det är ju att vi ska inte samarbeta med dem. Vi ska inte på något sätt ta intryck av deras åsikter och låta det påverka vår politik. Men du tror att det här gynnar Sverigedemokraterna? Jag hoppas att det någonstans landar med att det gynnar svensk demokrati, inte Sverigedemokraterna. Jag kan berätta från den tid vi kom in i riksdagen, då Westerbergs gäng och alla andra, de skulle ju mobba oss och de hälsade inte på oss när vi kom in. Och just den här mannen sa det att de skulle inte förhandla med oss. Det gjorde vi ju så småningom och vi arbetade ganska bra. Och när de såg vilka vi var så gick det fint, även mitt under finanskris och alltihop. Nu dömer man Jimmy Åkesson, som jag råkar lärt känna lite grann. Ja, du är någon slags mentor eller rådgivare till honom. Ja, jag är inte rådgivare. Hoppas jag var rådgivare till Reinfeldt. Det tycker jag skulle behövas. Men, jag är inte rådgivare till honom, jag är mentor. Hur kan man vara rådgivare till någon partiledare som har rötter i nazism och rasism? Han har inte rötter i rasism. Men partiet har ju det. Jag talar om person. Jag känner ingen annan i partiet. De tog kontakt med mig. Jag tycker det är en mycket bra person. Jag tycker Jimmy Åkesson är den som har skött sig bäst i kommentarerna efter valet. De andra gick men du känner ingen tveksamhet inför detta att de partiet har de här rötterna? Jag känner ingen tveksamhet vad gäller Jimmy Åkesson. Jag undrar om Bengt Westerberg gör det, för han och jag har träffat Åkesson en gång. Det är en skarp, duktig, trevlig svärmordsdröm. Bengt Westerberg, får jag fråga dig så här. Får man göra vad som helst i demokratins namn? Alltså, vad går gränsen? Nej, man får inte göra vad som helst. Tvärtom, som jag sa förut, så är det viktigt att man försvarar allas rätt att framföra sina åsikter. Tycker du att dina kollegor, de etablerade partiledarna till exempel, har agerat på det sättet? Jag tycker absolut att de har låtit, jag menar, de har inte försökt att hindra honom från att framföra åsikter. Det de har markerat, det är att de har andra värderingar än Sverigedemokraterna, och det tycker jag är fullt naturligt att man gör.
Jag tycker att man har sagt så här, vi vägrar att debattera med dem. Vi tar avstånd, vi såg ju det här, vi tar inte vid dem med tång. Det är förfärliga uttalanden, det leder ju till, tänk om skolan, de har hört det, det är ju en sorts mobbing. De får ju föregå med dåligt, Bengt, vänta, ta, de föregår med dåligt exempel istället för med gott exempel. Vad säger du nu, Bengt? Ja, det är ju inte sant. De har ju haft flera stycken debatter, har varit mellan Mona Sahlin och Maud Olofsson och Erik Ullenhag och flera andra ledande politiker med Jim Åkesson, så att det är ju inte sant att man har vägrat debattera med dem. Jo, det är ju sant. Man släpptes ju inte in i de stora debatterna. Det vet ju alla som tittar. Det är TV som bestämmer, det är ju inte politiken. Ja, men alla som ser på det här programmet vet ju hur det var. De släpptes inte fram. Jag tror att det var att man vågade inte släppa fram. Hur ska man göra? Och nu får man det här i ansiktet alltihop och nu måste man ta ställning till det. Hur ska man göra nu då, Bengt Westerberg, i riksdagen? Självklart blir det debatt i riksdagen. Det är alldeles självklart. Jag tycker det är viktigt att de får chans att uttrycka sina åsikter. Och det är åsikterna man ska polemisera mot. Jag tycker att det är naturligt att man ser till att man har en sån utskottsorganisation i riksdagen. Att Sverigedemokraterna och de andra minsta partierna får plats i utskotten. Och formulera sina åsikter. Och sen får man ta en debatt i riksdagen om åsikterna. Tack, mina herrar, för att ni kom hit. Då ska vi byta ämne.